Patrik Antonen, klar för ÖSK som ett nyförvärv nästan, får man väl säga. Ja, man kan väl säga det efter 12 år i klubben. Ändå ett nyförvärv. Nej, det känns bra. Det gör det. Även om mitt beslut i höstas och tidigare i vinter här var att testa någonting nytt. Och det var känslan. Det har det varit hela tiden att testa någonting nytt. Både min och min flickväns känsla. Men alternativen har inte varit tillräckligt bra. Det är ingenting som har känts riktigt som i ÖSK. Och tycker inte att det är värt att flytta för att kanske tjäna några extra kronor. Utan då ska det vara en rejäl skillnad i så fall. Klubben trivs jag ju jättebra med sen innan. Så det är inga konstigheter överhuvudtaget. Så det känns skönt att ha en klubb klar och kunna dra igång säsongen. Det här med att supportarna har startat Facebookgrupper och pushat på lite extra, är det någonting som har påverkat ditt beslut? Jag vet inte om det har påverkat på det sättet. Jag försöker väl inte att låta det påverka, utan det är mer en kul grej och jättekul att få uppskattning och att de liksom vill att man ska vara kvar i klubben. Och jag har väl ändå liksom känt att det skulle vara kul att testa någonting nytt också. Men nu blev det inte så, och då är det ändå skönt att vara kvar i klubben och känna att man har det stödet och att det finns folk som uppskattar den. Så det är jättekul. Den där glasskålen du fick motta på höstmötet som en liten avskedsgåva, kommer den lämnas tillbaka nu eller hur blir det? Vi får se om jag lyckas smuggla undan den på något sätt. Men nej, jag får väl försöka lämna tillbaka den och kanske plocka ut den om 7-8 år igen när jag lägger av. Vi säger i alla fall välkommen tillbaka, Patrik. Tack ska du ha.